20 start. Ja, men. Kom igen. 15. 10. Kom igen nu. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start till sen höger 2. Till vänster 3, 50. Vänster 5, 50. Höger 2, 60. Kort höger 6. Vänster kort vänster 6, 30. Och höger 3, 30. Sen vänster 2, Kings 150 förbi vägskäl. Sen vänster 2, Kings 150 förbi vägskäl. Höger 3 över krön till vänster 3. Höger 3 över krön till vänster 3. Till kort höger 4, 60. Höger 5 över krön, öppnar och nyper halvlång. Vänster 50, vänster 5, 150. Lyft, pass upp 40. Höger 4, stin ytter 50. Höger 4, stin inner 80. Vänster 5, öppnar och halvlång och nyper något. Litet krön, över litet krön 60. Kort vänster 5 till höger 4, 50. Vänster, höger 4, 50. Vänster 3, håll inne över krön. Håll inne över krön 80. Vänster 5, 50 och sen vänster 2. Vänster 5 och sen vänster 2, stin ytter. Stin ytter i vägskäl 80. Här är 80 och höger 5, 60. Höger 5, 60. Vänster 3, håll in över krön. Stin ytter. Håll in över krön, stin ytter. Vänster 3 här. Kings 250. Kings 250 förbi hus. Håll om det är okej. Uppen höger 1 till uppen vänster 1. Uppen höger 1 till uppen vänster 1. 80.
120. 105, höger 5 över krön, öppnar och nyper 1. Här kommer höger 5, öppnar och nyper 1. Smalt. 30 och sen vänster 200, höger 5, 80. Höger 5, 80. Höger 6 över lyft 60, höger 6 över lyft 60 och höger 3. Höger 5, C, 60 och sen vänster 4 över lyft. Höger 5 och sen C, vänster 4 över lyft. Nyper, vänster 4, nyper, 30, kort höger 5, 30, vänster 4, 30 och öppen höger 1, nyper, när nyper 180, vänster 6, 80, vänster 6, 80, det här är 180 och så vänster 6, 80. Bra, Karina. Åh, fy fan.